Jag blev mobbad ända från första klassen. Jag blev utryst ur gänget. Jag blev kallad lesbo, idiot, äckel, hicke, fetto. Första depressionsdiagnosen kom när jag var 13. I något skede började jag kära mig för att slippa ångesten. Trean i gymnasiet orkar jag inte längre. Jag blev intagen på psykklinik. Därifrån gick jag och skrev modersmålsprovet i studentskrivningarna. En alldeles fantastisk terapeut hjälpte mig att se ljusglimtar i mitt totala mörker. Och så har en ungdomsledare i församlingen varit jätteviktig för mig. Vändpunkten kom när jag flyttade långt bort och började studera i en annan stad. Småningom blev de dåliga dagarna färre. Jag har fått en ny start i livet och nya vänner som hjälper mig att orka. Det finns ljus också i ändan av den mörkaste tunnel. Ta hand om varandra. Kyrkans samtalstjänst lyssnar också idag.